kan verkligen alla fordon köras på el? Ja, faktiskt. Tänk efter, vi har allt från elektriska robotgräsklippare till tunga lastbilar som kör på el. Lastbilen kan gå upp till 30 mil på fossilfri el. Den här haken till exempel, skoter. Det är ingen vanlig skoter, en elskoter. För varje mil så är utsläppen 3 kilo mindre än för en bensindriven skoter. Tänk om alla fordon kördes på el i Sverige. Då ska vi minska utsläppen med hela 30%. Sveriges totala utsläpp ska minska med 30%. En fantastisk siffra. Och dessutom är ju elen fossilfri.